Hej vänner, jag sitter akkurat och varsågod veggen. Jag vill faktiskt få ordentligt kviddan. Och aktivt här gör jag någonting som varsågod eller körbil. Så kommer tankarna kring. Och så kommer tankarna om att vara inte för folk. Jag vet inte om du känner dig, men tar jag också gälla så ser jag dig inte för hjälper. Inte för er sväre. Så kanske du är på kölaver eller jag vet inte hur någon eller ett långstånd så ser jag dig inte för hjälper. Og hva sier de til? Jo, det tror jeg de selv har tidligere ingefer, eller omkring de kjenner hever etter ingefer. Og det å se, ok, wow, hatt det rigget, at det hjelpte. Og tror jeg, så kunne de også si vi til, og de som de kjenner, ja, men takk ingefer, det hjelpte mer så vel, eller men vi fikk om. Og de er så åpne om det, og de snakker om ingefer alt, og tror jeg. Og ja, det var sånn stått litt, og jeg også sier, alltså kvi är som tycker man det inte som inte för folk. Kvi är ju mer öppen om hur Jesus hjälper, hur Jesus är svärre. Som tycker man det. Och jag också att jag vet vad Jesus kan göra. Jag vet att han är just för mig across någon. Jag vet att han gör för mig dagliga, och han ser för mig och bara hjälper mig jag kan dagen. Jag också om kvi är inte lika öppen som inte för folk. Jag ser vi människor ta det stress eller har inga där och ett annat. Bara säga jag med worship Jesus kan hjälpa dig. Jesus är svärre. Lika som folk säger, inte för svärre. Men Jesus hjälper bara så mycket mer och mycket bättre än jag inte för kan. Så det var en tanke härifrån och du måste fortsätta ha ett gott kväll. Bye!